Så här lyssnar du på Guldkanalen via FM på 102,6, via internet på guldkanalen.se, via app till din mobil, Android eller iPhone. Gå in på guldkanalen.se för mer information. Louis Armstrong i Guldmorgon denna onsdagen den 30 november. What a wonderful world. Och det är det verkligen också. Det är speciellt wonderful att få hälsa henne välkommen den här morgonen. Min nya kompis Sandra Andersson, välkommen hit. Tack så mycket, god morgon. God morgon. Det är tidigt men det är okej, säger du. Det är absolut okej. Du gillar att gå upp ganska tidigt. Jag tycker om att sitta där för mig själv och samla tankarna lite grann innan jag tar tag i dagens arbete. Vad bra. Jag hinner liksom själv aldrig det, för jag ska ju vara här redan vid 5:30. Så jag brukar bara flyga upp på sängen och dra mig hit i full fart. Ja. Sandra Andersson. Jag tänker på låten What a Wonderful World. Det är det ju, eller hur? Absolut. Mm. Det. Och det handlar kanske lite grann om vad man själv gör av sin värld. Det tror jag väldigt mycket. Och hur man bygger sin omgivning kring den världen man själv lever i. Absolut. Vi träffades lite lustigt, du och jag. Vi ska kanske berätta det allra först, Sandra, att vi har inte känt varandra så himla länge. Nej. Men vi möttes via vår gode säljare Leif här på Guldkanalen. Precis. Du träffade honom? Ja, jag träffade honom. Jag var uppe en annan dag väldigt tidigt på något som heter Malmöminglet på Stadion i Malmö. Just det. Och där träffas jättemånga företagare för att hitta nya kontakter och spännande möjligheter. Och där stod han i en fin monter från Guldkanalen. Just det. Och jag gick fram och frågade honom, för jag har lite tankar där jag håller på att bygga upp min blogg så det ska bli en videoblogg och sådär. Och den har väl som mål att inspirera andra så småningom. Mm. Och då var jag ute efter personer som kan hjälpa till mig att inspirera. Och då frågade jag lite grann så här, för jag hade träffat Leffe någon gång tidigare, att vet du någon som kan vara den här personen, som känner du någon som är inspirerande och sådär? Så sa han, ja men absolut, jag vet precis vem du ska snacka med. Och nu är du här, kan man och säga. Och nu är jag här. Det var jätteroligt, för det var faktiskt så att jag fick lov att komma till dig. Jag fick den stora äran, kan man säga, att få lov att komma till dig allra först. Till din fotostudio i Löddeköpinge. Precis. Mm. Och där gjorde du, berätta vad du gjorde där. Då har jag ju studion där och det är ju två våningar, så vi hamnade uppe på ovanvåningen där vi filmade. Och det var då till bloggen där. Videoklipp som du och jag sitter och pratar om, drömmar, framtid, erfarenheter. Mm. Och med det samtalet försöka inspirera tittarna till att själva hålla fast vid sina drömmar och göra det de tror på. Liksom. Så mysigt, för det är nämligen så att, och det hände och det var verkligen gott. Och nu är du här för att faktiskt göra samma sak till våra lyssnare. Vi pratade ju om tittare där, för där filmades det. Du är ju fotograf och filmar. Vi kanske ska börja där, Sandra. Det är ju så, det är ju det du gör. Mm. Mm. Hur gammal är du? Jag är 23. Du är 23. Fyller alldeles snart, den 14 december fyller du 24. Precis. Mm. Och kalla dig, vad är din titel? Berätta, vad gör du? Ofta så blir det fotograf då. Håller på mer och mer med filmning också, för det är någonting som marknaden kräver lite grann. Så att filmar, fotograf, kursledare, privata kurser när det kommer till fotokurser för nybörjare. Mm. Så där omkring ligger jag. För det är faktiskt så att när du var 19 år, Sandra, så stack du till Australien och gick en riktig yrkesutbildning till fotograf. Mm, stämmer. Vi ska prata mycket mer om det alldeles strax. Men vi hamnade i alla fall där uppe, du och jag. Vi gjorde en mysig intervju som finns på din sida. Hur hittar man dig? Lättast är att gå in på hemsidan. Och det är www.sonson.com. Och Sonson stavas Z-O-N, Z-O-N. Precis som vår vän Daniel Bengtsson stavar sitt efternamn med dubbelsäta. Precis. Mm. Och där hittar man de här videobloggarna som du ska utveckla mer och mer. Mm. Mm. Den har jag för avsikt att träffa fler människor som jag kanske inte har haft så mycket kontakt med tidigare. Sätta mig ner, prata med dem, lyssna av vad de har varit med om och sen genom våra samtal liksom inspirera andra där ute som jobbar kreativt eller har för avsikt att göra det. Mm, just det. Det som är mysigt och som jag kände direkt när jag fick vara gäst hos dig, Sandra, det var just att du delar med dig av dig själv också. Det är ju inte så att du rakt upp och ner sitter bara och liksom tömmer en människa på prylar, utan du delar med dig och vi sitter verkligen och samtalar. Mm, och jag tror lite grann, det är så vi gör här i Guldmorgon också när vi har våra gäster, att ibland pratar vi lika mycket som gästen. Mm. Men det är lite grann för att skapa ett samtal. Mm. Mm, och jag vet att du är intresserad av människor. Ja, jag tycker det är riktigt intressant med mötet med människorna, hur mycket det kan ge för båda parter egentligen. Och att få möjlighet att träffa nya människor
och hur, vad det kan leda till i sin tur att komma i kontakt med ännu fler eller till och med skapa samarbeten lite grann som kanske du och jag har gjort här. Absolut, det är massor på gång framåt och vi kände båda två liksom att vi skulle kunna göra mycket ihop. Och jag tror det här som man nu lite utslitna ordet nätverkande faktiskt är jätteviktigt. Man kanske kan släppa nätverkande och hitta någonting annat som känns mer personligt. För vad du och jag är ute efter kanske att komma lite djupare in hos människor än bara det här ytliga. Vi ska fortsätta prata mycket mer alldeles strax. Jag tänkte bjussa dig på lite australiensisk musik eftersom du har bott i Australien. Just det. Vad ska vi testa lite Savage Garden? Det gör vi. Det gör vi. Vi lyssnar till Truly, Madly, Deeply i Guldmorgon. Så är vi alldeles strax tillbaka, Sandra och jag. Musik för vuxna öron. Det här är Guldkanalen. Guldkanalen. Så här lyssnar du på Guldkanalen via FM på 102,6, via internet på guldkanalen.se, via app till din mobil, Android eller iPhone. Gå in på guldkanalen.se för mer information. 102,6. Mysigt, mysigt gung i guldmorgon denna morgon. Savage Garden, Truly, Madly, Deeply. Jag har sällat den här morgonen av Sandra Andersson, fotograf och filmare och hobbybloggare, får vi inte glömma. Precis. Fin titel. Ja, visste det. Härligt. Och vi pratar lite grann och ska så mycket mer göra om det här med möten, om det här med livet, om det här med att som ung tjej dra till Australien och utbilda sig till fotograf. Vi backar lite grann först och främst. Vad drömde du om som liten, Sandra, när du var en liten tjej? Berätta om din familj och dina drömmar. Jag är väldigt mycket en ensam tjej i familjen. Jag har ju sig min mamma, men jag har tre bröder. Precis som jag. Precis som du. Och varav två är rätt mycket äldre. Jag tror det är 12 år mellan ena och sen 9 år mellan andra. Så här är min tvillingbror. Som har varit min kompis genom hela livet. Vi har varit riktigt nära varandra. Såklart. Tidigt så visste du det här med fotografering och sånt. Var du intresserad av det som liten när du tyckte om kameror och så? Eller? Bilder har jag alltid varit intresserad av. Alltså skapande överlag, musik, bilder, skrivande. Allt kreativt. Allt kreativt. Sen har jag väl haft vissa hinder på vägen som gjort att jag har valt kanske det mer kreativt skapande genom bild istället för skriften till exempel. Berätta varför, vad har det varit då? När jag var liten så hade jag väldigt svårt för att läsa. Jag tyckte det var väldigt fascinerande med text och tyckte det var intressant att skriva, men det blev aldrig rätt och det blev väldigt svårt och det blev väl att det kom fram med dyslexi. Att du hade dyslexi? Ja, okay. Precis. Var det jobbigt då? Eller du sa din mamma ganska snabbt insåg vad det var? Ja, mamma insåg det väldigt snabbt. Hon jobbar som lärare och har ju sett det här liksom under hela hennes erfarenhet. Som tur du hade det där på något sätt. För ibland är det sånt man lever med länge utan att någon förstår vad det är. Men du fick hjälp ganska tidigt, känner du det? Väldigt tidigt fick jag det. Okay. Och det var väl lite motigt för mig, men samtidigt har jag hjälpt mig något otroligt också. Man blir stark. Absolut. Och där har jag väl märkt mest i engelskan, svenskan, matten har ju varit riktigt kämpigt. Svenskan har ju egentligen varit det lätta. För att i och med att skrivandet har varit så drivande på det sättet. Just det. Så kom du upp till gymnasieålder där och då sa du engelskan var jobbig. Ja, då började jag strunta i att gå dit. Ja, faktiskt. Jag struntade ibland att gå dit för att jag kände att jag förstår inte och det är löjligt för mig att sitta där och försöka uttala någonting när jag är den enda som inte kan det. Ja, man känner det jobbigt. Men samtidigt så är du den sortens tjej som bestämde dig för att då får jag nog flytta till ett land där man pratar engelska. Du blir liksom nyfiken på språket på något sätt. Kan man säga det? Och det har ju varit ända sedan liten för jag har alltid tänkt att jag har känt jag måste härifrån, jag måste ut och långt bort och gärna då engelska för jag har varit så fascinerad av det. Så trots den här rädslan för att man ska säga fel eller så bestämde jag mig för att jag ska iväg. Och därav blev det då senare, det visste jag inte redan när jag var yngre att det blev Australien. Men det blev det och idag har jag ju inga problem med engelskan överhuvudtaget. Det är det där med face your fears som vi brukar säga, eller hur? När man känner sina svagheter och vågar ta tag i dem. Det är ganska så viktigt tror jag i livet, är det inte så? Det är det och jag jobbar väl fortfarande mycket med det. Nu är det kanske inte den typen av problem man stöter på, men det kan ju vara företagsmässigt eller utmaningar där man känner att då har jag ju faktiskt en möjlighet att bli bättre på det istället för att begränsa mig till det problemet eller vad det nu kan vara som uppstår. Så är det verkligen. Du stack dit 19 år gammal till Australien och du valde att via universitetet och någonting coolt som heter gostudy.se som hjälper en just att hitta utbildningar i utlandet. Det är en svensk organisation som finns i Lund och Stockholm. De hjälper dig att översätta dina betyg till det landet som
deras betygssystem. Mm, det är bra. Och så hjälper de dig att få iväg ansökan och sen så är det också de som meddelar om du har kommit in och sådär. Så man får det stödet och den hjälpen när man vill iväg liksom. Ja, absolut. Så häftigt. Du hamnar i vilken stad i Australien? I Melbourne. I Melbourne. Och går en 2-årig utbildning till fotograf där. Ja. Berätta om tiden, var det häftigt? Det var väldigt lärorikt och i början var det ju lite kämpligt där med engelska. Man förstår ofta sammanhanget, men sen så flöt det på. Mm. Och sen blev man en i gänget och helt plötsligt så har man australiensk dialekt. Ja, så häftigt. Det vet jag du har när vi snackade i studion, i din studio, så var det häftig dialekt du låg inne med. Just det, ja. Men du, under studion av de här två åren så specialiserade du dig lite, eller du fastnade för en viss sorts fotografering, berätta om det. Mm, det är människor och människor generellt, men framförallt specialiseringen, det är modeporträtt och reklaminriktad sådan. Just det. Och sen hade du lite nisch också för du började fotografera under vatten. Ja, det kom ju under den tiden också. Det är ju tacksamt med ett väder som tillåter det i Australien. Mm. Under vatten började vi fotografera modeller och det var stylade modeller med designkläder. Och det blev så häftigt. Det är fantastiskt coola bilder. Jag har sett lite grann av dem på din hemsida och jag vet att du har många fler. För när du kom hem, hur länge sedan var det du kom hem ungefär? Nu är det väl snart 3 år sedan. Som du kom tillbaka till Sverige igen. Precis. Efter dina år i Australien. Och jag vet att det ligger någon bilder på din hemsida. Men du hade utställningar just med undervattensbilder när du kom tillbaka. Mm, jag har haft utställningar både i Löddeköping och i min egen studio. För det är ett kombinerat galleri. Och sedan i Stockholm och Malmö har jag också varit med de här bilderna. Och jag fortsatte fotografera det när jag kom hem och mina föräldrar har faktiskt en liten pool, så det var väl mesta taget där då. Ah, det är superhäftigt. Yeah. Vi ska prata mycket mer om vad som har hänt sedan du kom hem, Sandra, och om det här med människor och drömmar och möten och sånt alldeles strax. Nu bjussar vi på en skånsk tjej. Känner du till Anna Hartzman? Mm, jag har hört lite om henne. Hon har en otroligt vacker röst. Ja, vi lyssnar på hennes nya Alla män. Musik för vuxna öron. Det här är Guldkanalen. Så här lyssnar du på Guldkanalen via FM på 102,6, via internet på guldkanalen.se, via app till din mobil, Android eller iPhone. Gå in på guldkanalen.se för mer information. Hon var i studion igår och hälsade på oss, Anna Hartzman, fantastisk cool tjej. Alla män, en annan fantastiskt cool tjej är hos mig den här morgonen, Sandra Andersson, fotograf och filmare. Endast 24 år gammal och en tjej med hur mycket mod som helst. Du är inte så lång. Nej. Du är så liten och tunn. Hur lång är du? 1,57. Liten och tunn, men så tuff och så stark. Och det gillar jag. Har du mött det där ibland att du är en liten tunn tjej som man knappt glömmer att lyssna på? Alltså, har du fått kämpa lite grann? Eller tycker du att du får respekt? Alltså jag får ju höra det väldigt ofta, egentligen i alla jobbsammanhang. Ja. Inte när det är mitt eget företag, men när man har haft anställning. Mm. Men jag har inte satt mina begränsningar där ändå. Nej. Det är nog viktigt hur man själv gör, eller hur? Och det tror jag man utstrålar. Ja. Här kommer jag, tuff tjej liksom. Det är inte så noga med hur lång eller hur stor man är, utan det är ju vad man gör, spelar eller hur? Liksom ingen roll. Nej, det gör det absolut inte. Jag tycker du är hur cool som helst i alla fall. Vi ska fortsätta prata lite grann. Du kom tillbaka från Australien, gick en fotoutbildning där. En riktigt yrkesfotograf så att säga. Så du kom hem med massa kunskap och du ställde ut dina undervattensbilder här både i Skåne och i Stockholm och så. Och nu kan man säga att det är liksom tre prylar som du gör i ditt företag. Det handlar ju dels om de här kurserna, berätta. Jag håller ju kurser för nybörjare med systemkamera. Jag håller även workshops, men fokusen ligger där på nybörjarna. Och sen så anledningen till att jag kör dem är för att jag själv blir så inspirerad i mitt eget fotograferande genom att få köra detta. Mm. De som kommer dit är riktigt entusiastiska. Och det är alltid så kul när man får bilder efteråt när kurserna är slut. De skickar, här får du resultatet, blir det fint. Så. Visst är det häftigt, för folk tänker inte på det, men man utvecklas själv också lika mycket som jag föreläser mycket till exempel. Mm. När man är ute på olika sätt och pratar till folk eller berättar saker för folk, så tänker folk, tack så mycket, jag har lärt mig så mycket. Men visst är det så, tycker inte du också att jag får lika mycket tillbaka? Absolut, och det är därför jag ställer mig där igen och igen, för att det ger mig så mycket mer än vad det kanske verkar. Mm, exakt, det handlar ju, som du och jag brinner för, att ha möten med människor. Absolut. I olika situationer. Det spelar liksom inte så stor roll hur man möts, men det är att man möts som gäller. Precis. Mm. Förutom kurserna så har du dina kunder naturligtvis, du är ju fotograf och filmar och gör en massa spännande uppdrag. Mm. Och du drömmer lite grann om att såklart göra mer uppdrag, men inom vilken värld vill du jobba? Ja, som jag sa tidigare så jobbar jag ju med modeporträtt. Mm. Så där vill jag absolut komma ut ännu mer. Mm. Med reklaminriktning.
Så produkter och marknadsföringsbiten, bilder till marknadsmaterial för företagare. Mm. Där är jag redan idag, men jag tycker det är så fascinerande och så roligt så att jag vill gärna stanna kvar där också. Just det. Och sen gärna som du sa, som jag också gillar, att resa och röra dig, vara flexibel med ditt fotograferande. Liksom. Absolut, jag känner mig inte begränsad till en viss ort, utan redan idag, även om det bara är inom Skåne, så reser jag rätt mycket. Där är uppdrag ibland, jag har varit i England, jag har varit i Stockholm och så. Så att jag är utanför också, men du får ju jättegärna vara med. Det kan aldrig bli för mycket. Nej, absolut inte. Sen har du en grej till och den ska vi faktiskt prata lite om. Det handlar om ditt videobloggande där jag fick en chans att vara med till exempel. Berätta lite grann om idéerna och tankarna kring det och vad du vill få ut av de här videobloggarna. Mm. Att ha en blogg, det är nästan det man behöver idag. Man ser det hos nästan alla företag. Antingen har de Facebook eller så har de en blogg. Och jag hade blogg under väldigt länge, men den var inte så aktiv. Och då satte jag mig ner och tänkte att jag måste ändra det. Och så utgår jag från mig själv lite grann. Och då kommer jag tillbaka till det här med dyslexi när jag var liten. Idag så märker jag inte av det, men jag kan känna att vissa saker sitter kvar. Och det är kanske lärandet. Mm, just det. Att få det genom bild och få det genom musik, få det genom tal och skrift. Mm. Och därav så bloggen kommer att vidareutvecklas genom videobloggande. Just det. Så att jag kommer att intervjua personer och sen också skriva till det här bloggandet. Så kombinera de båda. Vi har ju pratat mycket om det, du och jag. Jag vet att Göran Adlén, vår trendanalytiker, en av de duktigaste i landet, pratar mycket om just detta. Mixen av ljud och bild och text, alltså alltihopa. Mm. För att alla ska kunna få en liten del. Precis som du säger, har man dyslexi så blir det jobbigt med för mycket text. Mm. Och likadant på andra hållet. Men en mix av alltihopa är ju spännande. Det måste vara så du känner. Jag tycker det är jättespännande. Så häftigt. Så videobloggen kommer att utveckla mer och mer kan man säga. Vad är det som är så häftigt med de här mötena då? För du bjuder in en massa folk och så sitter ni och pratar båda två om livet och sådär. Vad ger detta dig? Personligen ger det mig nya möjligheter till kontakter, men det ger också inspiration och få höra hur andra gått igenom livet. För ofta är vi inte så olika varandra. Och man kan ta del av det de säger och reflektera tillbaka till vad man själv har varit med om. Mm. Men också att vi tillsammans när vi sitter där och pratar kan förmedla det vidare till de som lyssnar eller de som tittar. Mm, precis som du och jag faktiskt gör idag, eller precis, hur? Ja. Mm, jätteviktigt. Det har varit supergott att få ha det här, Sandra. Och där du har berättat din resa och din historia. Vad ska vi avsluta med någonting till alla som sitter där ute och lyssnar? Säg någonting som vi har snackat om, du och jag. Det följer med sen bloggandet också. Mm, Jag tycker det är viktigt att hålla kvar vid sina drömmar. Att... du är förmodligen inte ensam att tänka på dem, men du är den som tror starkast på dem. Så fortsätt göra det, så kommer de också komma. Så tror jag också. Jag tror det är jätteviktigt att fortsätta våga och inte bry sig så mycket om vad folk runt omkring tycker och tänker. Man har den här dialogen och monologen egentligen med sig själv. Precis. Supermysigt att du kom hit, Sandra. Fortsätt bara, så ska vi göra mycket roligt tillsammans, du och jag. Ja, tack för att du kom den här morgonen. Tack själv. Musik för vuxna öron. Det här är Guldkanalen. Guldkanalen.